Hej och välkommen till ett specialavsnitt av Varför av Samuels förväntningar inför Star Wars Episod 8. Den här veckan så har vi sett Star Wars Rogue One, vilket har sänkt Samuels förväntningar inför Star Wars Episod 8. I Star Wars Episod 1 så får man se en kille med en vodkaflaska och James Earl Jones på rymdäventyr. All right. Ja, där har vi en bra plottsammanfattning att börja med. Fattar ni det skämtet? Jag förstår James, inte, nej, inte skämtet Nej. tror jag inte. Jag förstår referensen. Det finns en intervju med Michael Madsen där han dricker ur en vodkaflaska. Ja, men det var snitsigt. Tänk om Shane Black kunde skriva skämt som var så bra. Ja. Ja, då har han kanske gjort en till film som jag inte tyckt så mycket om. Ja. Anyway. Ja, ni har alla sett Rogue One. Hela världen har gjort det istället för Arrival. Fast bara som en... Jag såg Arrival för ett par veckor sedan. Och jag såg dem på en vardagskväll. Och det var i princip fullsatt fortfarande. Ja, Ja, det var det var faktiskt ganska mycket folk. Så här, vilket gjorde i mig förhållande väldigt till, vi glad. såg den ju i måndags. Ja. Och det var också så här. Det var inte fullsatt, men det var Nej. en liten sal liksom, och det var ändå folk. Ja. Det var många på bägge visningar jag gick, så det gläder mig att folk ser den. Ja, nej, men så att den får ju ändå, det är ändå folk som ser den liksom, och det är kul. Ja, det blir inte en liten indiefilm liksom. Det är Nej, gott. precis. Ja. Nej, Nej, det och här var ja. Rogue One, inte heller en liten indiefilm. Nej. Alright. Rogue One, regisserad av Gareth Edwards. Som, har han gjort någonting intressant förut? Han har gjort en fantastisk Godzilla-film. Ah, just det, den är ju fantastisk indeed. Och I en typ monster. 5 minuter. Totalt. Jag börjar I... tvivla på... Det finns få saker... Jag vet inte, jag kanske vacklar i min kärlek till den nu. Det kanske var lika dåligt som alla sa. Nej, Samuel. Du får inte tappa tron nu. Stå Men... fast på Godzillas axlar. Brian Cranston och den där andra killen som inte jag minns vad han heter var så bra. Ja, men den här filmen i alla fall. Vi har en lista med massa nya karaktärer som inte är från Star Wars-filmerna och den världen Eller som jag satt på film tidigare. överhuvudtaget intressanta. Vi har Felicity Jones som spelar Jyn Erso, huvudrollen. Diego Luna som spelar Cassian Andor. Skulle säga att det är roll nummer två. Alan Tudyk. Ja, det är intressant. Spelar nya droiden som man ska sälja massa leksaker med. K2SO. Sen har vi Donnie Yen som spelar en munk. Vi har Wen Yang som spelar någon sorts skjutarsnubbe. Ben Mendelsohn som Orson Krennic. Och Forest Whitaker som Saw Gerrera. Han lite blandade mindre karaktärer och cameos från Och Mads mer Mikkelsen. kända roller och skådespelare. Ja, Mads Mikkelsen också. Galen Ja. Erso. Jyn Och Ersos sen, far. var jag lite tokig eller såg jag Josef Fares? Du är nog tokig, tror jag. Han var med i en kort scen. Jag tror att det är... Jag ska länka till det här, Oskar. En person som heter Riz Ahmed. Som nog är lite lik Josef Nej, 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 Fares. nej, nej. Det här var en liten, liten roll. Okej. Ja. Robin, Ja. Vi fortsätt, får se. Vi fortsätt. kollar upp det här och... Info kommer att postas på alla viktiga platser, givetvis. Robin, glömde även alla tusentals själlösa CIA-arbetare som återskapade Peter Cushing. Återskapade honom. Det är ju ändå en prestation. Nu har jag kollat upp detta och det var Fares Ja. som var Senator Vespar. Ja.
Han hade en liten, liten roll och han pratade på så bruten svenska, alltså med svensk Ah, brytning. all right. Det tyckte jag var kul. Jag får tänka på den när jag ser om filmen nästa gång. Jag får omvärdera den här filmen när jag får reda på att en skådespelare som var med i Zero Dark 30 var med i den. Just Det påverkar ju alltid skript, narrativ, ton och skådespel. Ja, just det. Alltså, han är riktigt bra i Zero Dark 30. Alltså, jag gillar verkligen den karaktären. Jag älskar hur övertygande han är, det som är alla sina förkläden när han springer runt i Pakistan. Ska vi stoppa Samuel innan det blir ett Zero Dark 30-avsnitt? Jag har Var. kapat Han detta. försöker med sitt myteri här. Det är så, det var ett tag sedan nu. Jag ska kapa det här och sen inte att flyga in i en Star Destroyer. Plotten i Rogue One är i stort sett hur man fick tag i planerna till dödsstjärnan som används för att förstöra den i film nummer 4. Det vill säga episod 4, film 1. Many Bothans died for this. Fast jag tror att det är femte filmen som är Bothans som dör. Nej, det är sjätte filmen. Ja, så kanske det. Det är någon film som har dött Bothans i alla fall. Så mycket vet jag. Star Tror Wars på cred. I alla fall, det här är en ganska liten film i fråga om scope jämfört med episodfilmerna. För och att det helt kvalitet. enkelt är bara den berättelsen om hur de får tag i planerna. Vilka som är inblandade och så här, hur det påverkar resten av handlingen. Så jag har förstått att ni inte gillar den så mycket. Så vi börjar hos Oscar tror jag, för att vad det är som inte lyckats Förstått väl. detta, Robin. Jag känner, jag har lite grann att ta upp om den här filmen. Det finns vissa saker som jag tycker om med den. Men det finns nog ganska en hel del fler saker som jag inte tycker om med Yes. den. I korthet. Och mycket har att göra med karaktärer och tempo och relevans egentligen. Ja, men jag däremot gillar den ganska rejält. Och jag sparar lite sist Samuel, för du verkar vara den som verkligen inte gillar den. Och det verkar som det är karaktärerna som gillandet står och faller med för väldigt många. Men jag Ja. gillar filmens tempo, jag gillar hur filmen gör saker som Star Wars-filmerna tidigare inte har gjort. Jag gillar hur den får Har lite världen att kännas för mig och karaktärerna fungerar för mig. Så. Låt oss höra. jag tycker att nej, när jag överdriver när jag säger att det är den sämsta Star Wars-filmen. Ja, det gör du faktiskt. Det är Guardians of the Galaxy som är sämsta Star Wars-filmen. Men jag tycker mer illa om den. Det är den Star Wars-filmen jag tycker mest illa om. Och det har delvis att göra med att folk tycker om den och att jag ska vara som jag ska vara. Men jag tycker att den bådar så illa vad Disney Star Wars framtid var. Som jag var riktigt hoppfull efter Episod 7, för att Episod 7, alltså den var ju ooriginell, men den hade ändå en egen energi. Och den hade ändå, det var inte en originell vision, men det var en stark vision. Och den hade fantastiska karaktärer med riktigt bra skådespelare. Men den här filmens största problem, förutom en intetsägande handling, som den hade kunnat överleva med, var en total avsaknad på intressanta karaktärer. Med dåliga skådespelare. Eller skådespelare som inte funkade alls. Och jag tyckte det var bara en sån trainwreck. Det finns några isolerade saker. Och jag kände ändå liksom när jag såg det, när jag skulle börja se det, att ja, nu kör vi på detta. Star Wars, jag gillar Star Wars. Go, go. Men jag var fruktansvärt uttråkad. Jag satt inte där och letade efter fel, utan de bara slängde sig i ansiktet på mig. Jag var helt oengagerad med den hela vägen igenom. Det fanns några scener där den vaknade till liv. När rymdstriden gillar jag, för jag älskar Star Wars rymdstrider. Och det som det är, vad ska man säga, Gareth Edwards är väldigt bra på att filma stora saker. Är två saker att träna stora. Det var häftigt. Darth Vader-scenen var häftig. Den var fanboyaktig, men den funkade faktiskt. Ja, För vad den var. den gjorde det på rätt sätt, som inte var haha, här kommer den här scenen, utan den liksom den Det hade fanns sin plats. Den hade en mörk energi till sig.
Vilken ände ska man börja alltså? Jag tycker vi kan, jag skulle kunna börja med att när du, vi har redan börjat, för att när du läste upp alla namn, Jyn Erso, Cassian Andor, K2SO, Chirrut Imbe, Base Mel, jag kommer inte ihåg några namn. Nej. Nej, det har du rätt i alltså. Förutom Galen. Förutom galen. Alltså det som är så festligt är ju att Galen är det är anglifieringen av det grekiska namnet. Jag tror att det är väl Galenius eller något, jag vet inte vad det är på grekiska, men på en grekisk läkare. Eller som den viktigaste grekiska författaren som skriver om läkande och så. Ja, det Att förklarar ju karaktären. det som medicinhandböcker var standard medicinska handboken under väldigt lång tid. Just det, det är därför vi minns namnet. Ja. Just precis, men, nej, men för mig var det ett problem. Ja, de har namngett dem ganska dåligt. Det håller jag med om. Det är, alltså de har ju konstiga namn i de andra filmerna också. Anakin och Han och Chewbacca och så här, men där är de inte så många. Han är ju namngiven efter Fast and Furious-karaktären. Jag tror han är namngiven efter Hans Olof egentligen, eller något sånt där. Ja, den kända medicinska skrivaren. Ja, precis. Nej, men det är ett problem för mig, för att man kommer inte ihåg namnen, och det tror jag kommer inte ihåg namnen för att jag kommer inte ihåg karaktärerna. Jag gillade, vad heter han, Ben Mendelsohn som Krennic. Ja, han funkade. Och han har också ett bra namn, Krennic, kommer man ihåg. Men Chirrut? Vem? Det låter som en ekorre eller någonting. Jag fattar ingenting. Ja. Chirrut. Det är munken. Don igen, munken. Oh, yeah. Nej, men det är många karaktärer, men väldigt få som är intressanta. Och det är liksom... Ja, men jag tycker att punkten att börja på är ju Felicity Jones och hennes karaktär Qui-Gon Jinn Erso. Och jag tycker att alltså hon hade ju många minnesvärda karaktärsdrag Som att hon först så var hon som lite att hon var tveksam. huvudperson. Hon var huvudperson, det var hennes karaktärsdrag. Ja, just det. Nej, men först var hon ju tveksam och sen så blev hon rebell. Alltså jag visste ju ingenting om henne och hennes liv. Och vad ska man säga? De besluten hon tar känns helt oförankrade i henne, utan det är bara handlingens vändningar. Nej, det som det fanns ju inget att greppa i hennes karaktär. Robin försvarar henne. Alltså, jag ska ju börja med att jag tycker att jag köper ju att det nog är filmens svagaste sida, karaktäriseringen. Och Jyn Erso är nog även också den liksom mest problematiska i det avseendet. Och jag tror att hon funkar mer för mig för att jag gillar Gillian Ersos karaktär. Det är liksom på grund av hur mycket, alltså vi får mer av honom egentligen. Vilket är mer bara liksom att hon känns som en extension på något vis. Och hon är svag, men alltså, det är inte att jag känner att hennes karaktär inte fungerar. Det är liksom, det blir en mindre berättelse där vi inte får lära känna karaktärerna lika mycket. Så här, det blir inte den här att nu ska vi vrida ut alla dessa arcs. Utan det är en liten berättelse om några karaktärer som kommer dö. Och jag tycker att de flesta karaktärerna fungerar. Hallå? Jag blir bara lite distraherad av min hustru som sitter och skrattar hysteriskt bakom. Jaha, tyckte hon inte om karaktärerna? Jo. Före vi går vidare ifrån karaktärerna. Alltså vi får prata om de andra först vill jag. Jyn Erso är ju den som sagt funkar minst bra. Cassian Andors karaktär gillar jag för att han känns som alltså, en karaktär som ändå liksom hör till det här men som inte är liksom, den goda karaktären. Det finns ganska mycket av det i den här filmen som gör att jag tycker att liksom, det gör Star Wars intressantare.
Ja, men alltså, det som jag förstod, jag tyckte att han, den karaktären, jag tyckte att han var superlam. Och det som hela den här grejen när han skulle skjuta Galen kändes så, det kändes så absurt, det kändes som en plott grej. Och sen om någon, alltså hela den sekvensen, det som de kraschlandar där och vad egentligen varit deras plan, och nu ska han springa ut med ett sniper rifle och skjuta honom. Alltså det känns upplagt för handling liksom. Alltså det tycker jag känns helt genuint i handlingen. Och sen det som the resolution på den sekvensen. Det som med, nu minns jag inte ens vad jag tyckte illa om det, men det var någonting där. Okej. Okay. Eller hans karaktär, alltså inga karaktärer hade en character arc. Utan och gör de ändringar så är de gör de ändringar. Det som till en början så är han hänsynslös och sen blir han idyllisk utan någon anledning. Jag tycker att det är en så lång vändning. Och så, jag vet inte om han vänder på det sättet. Nej, men, alltså som till en början, han är hård och cynisk om det här. Och visst, det är ju, jag förstår att man kan tycka att det är, i en mer, vad ska man säga, levande karaktär så hade det definitivt kunnat vara sant i Star Wars-världen. Men sen så, vad ska man säga, den hårdheten och cynicismen bara försvinner inför den tredje akten. Den bara går upp i rök. Alltså, du vet sånt, jag tycker han är det fortfarande. Det är bara liksom det mindre stunder där han kommer fram. Ja. Jag vet inte om jag tycker att han ändras så mycket. Nej, men för att det är många som jag liksom har sett det här att men de har inga arcs, som du sa Samuel, och så är det ju. Men sen så det har ju alltid sin plats det här liksom att en karaktär förändras, går igenom något trauma och förändras liksom. Men det måste ju heller inte vara så. Nej, det är det jag utan också där. Man har ju biroller, alltså, eller inte biroller, men alltså platta karaktärer. Och de har ju sin plats i historier också, naturligtvis. Men i den här berättelsen så är alla platta karaktärer. Ja. Och det, för mig så blir det det blir ointressant liksom. Och även de platta karaktärerna, de bör ju ha någonting att haka upp på liksom. Birollerna ska ju ha någonting som man minns, något så har, alltså som nu vet jag, ni håller inte med mig om det, men alltså Jack Sparrow till exempel. Man minns ju honom liksom. Det håller vi med om. Ja, eller Han Solo till exempel, som ju visst, han är ju, det är ju ändå Luke som är huvudpersonen någonstans. Man kan ju beskriva Han. Men jag skulle också säga att Han är ju inte nödvändigt. Alltså Han är ju inte en sidokaraktär. Nej. Chewbacca är ju en sidokaraktär. Och han, ja, men till och med Chewbacca kan man ju beskriva. Ja, precis. Ja. Medan den här filmen bara, men Cassian eller vad. Jag tror att jag gillar alla de här karaktärerna bättre än Chewbacca. Ja. Ja, nej, men liksom jag kan inte. Ja, gud, karaktärerna är bara. Det känns som att de är nästan ingenting. Det är liksom det stora problemet. Ja, det blir ointressant, för att det här borde vara en film som Ocean's 11 liksom, eller något liknande, eller Fast and the Furious för den delen. Varför var inte detta en heistfilm? Ja, det borde varit en heistfilm. Precis som Suicide Squad borde varit en heistfilm. Det här hade kunnat vara en heistfilm. För då hade den i alla fall kunnat ta intressant handling. Och den höll ju på att bli intressant, gud förbjuder, när de skulle sno planerna. Men sen så bara explodera allting ändå. Jo, alltså tänk vad mycket häftigare det hade varit om de planerna fanns som liksom, i ton på Coruscant. Och de måste åka dit, så lyssnar de på musik från Las Vegas och så gör de också en sån här grej. Och så kör de runt med ett stort kassaskåp och drar den efter Peter. Så kommer The Rock och ger personlighet och Jesus. Fast and Furious 5 är en riktigt bra film.
Ja, Nej, men jag är inte så bra. om vi Nej, ska men... gå vidare Alltså, till nästa. jag vill förstå att det finns alltså många karaktärsdrag som är karaktärerna som jag gillar. Bara att man inte får tillräckligt mycket av det för att det ska hinna bli så här tillräckligt stora karaktärer. Men jag gillar den här munken som liksom så här har en sida av The Force som man inte sett så tidigare. Liksom, bortsett från Jedis. Så här, jag gillar den här liksom blind faith som man har. Glider omkring och kan göra saker som bara så här händer liksom. Jag kan ju hålla med om att det finns det som egenskaper i de här karaktärerna som man hade kunnat bygga antingen bra huvudkaraktärer eller bra sidokaraktärer. Men jag känner att det är det som man inte gjort det. Men Alltså jag tycker att nu jag droppar gillar de de här igen. alla som sidokaraktärer. Och alltså samma sak med roboten tycker jag funkar typ bäst kanske. Så här mest karaktäriserad. Jag gillar Baze också. Även om man så här, kanske det man får minst av. Men jag gillar relationen mellan han och munken. Jag måste bara säga om Base, och det tycker jag, alltså alla Star Wars-filmer har ju det här väldigt mycket att, alltså det är väldigt mycket sammanträffanden. Liksom, och det har väl med The Force att göra och sådär. Men jag tycker att i den här filmen så går det över styr och Base framför allt, han är som ett så här, ett gående så här, spelfusk. Man skriver in en kod och så kommer Base fram och så pju, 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 och så är alla döda liksom. Han gör det säkert 4-5 gånger liksom. Åh nej, vad ska hända nu? Det står Stormtroopers och så pang, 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 pang. Och så har han dödat alla för Jag att... vet inte varför Ja, han är men det gillar jag. Varför använder inte alla det vapnet? Ja, det var alldeles... Ja. Och munken liksom kan döda 12 Stormtroopers med en käpp. Just Jo, det, nu men kom... det är ju Star Wars överlag liksom. Det är Ja, så här. nu Fast kom jag... ja, om det han hade varit en jedi. Men jag Men tror... han är inte det, han har ingen lightsaber liksom. Fast Det är varför man behöver man inte... ha en lightsaber för? Alltså, Ja. grejen med lightsabers är ju att så här, de kan fatta var skotten kommer gå, eller så här, de känner av det så här, på ett icke liksom undermedvetet plan. Så att de liksom kan studsa tillbaka skotten mot riktningar. Det är det som är hela grejen med att de klarar sig i sådana situationer. Och så här, om man kan dodga skotten så är det ju liksom samma princip. Jag tyckte inte alls. Jag tyckte att han kändes... Striderna kändes så tyngdlösa och... Eller de kändes så konsekvenslösa liksom. Jag tror om jag ska sammanfatta min kritik så är det att det är väldigt imponerande att Disney lyckas göra en film som jag tycker lika aktivt illa om som Marvel-filmerna. Fast dess brister överlappar till väldigt liten utsträckning med Marvel-filmerna. Utan att det är verkligen de platta karaktärerna som tar centrum här. Och det är om något. Det är ju inte en brist Marvel har. Nej. De delar bägge det tyngdlösa stridandet för det mesta. Men Robin, nu så nog av allt detta. Varför gillar du den här filmen? Alltså, det som ska sägas först är att jag tror att jag gillar Star Wars överlag mindre än vad ni gör. Så liksom, det finns inte samma höga nivå att komma upp i för mig. Och det jag gillar här är hur, när liksom för mig så känns det mer som världen är det som är liksom karaktären här på något sätt. Att det liksom, det är hela den här handlingen som finns i bakgrunden som är Star Wars-episoderna och det här är biroller till den världens händelser liksom. Det är så det fungerar för mig. Och jag känner att det här liksom får mer än vad episodfilmerna gör platser att kännas faktiska. Så att man kan färdas mellan planeter och det finns liksom inget av det funkar särskilt bra i någon av episodfilmerna för mig. Det, liksom, det känns alltid mer som bara liksom, The Chosen One, liksom, allting existerar bara i narrativet och i skämten. Men här känns det mer som platser och raser och liksom det fungerar på det sättet för mig. Och det flera saker som Rogue One gör att jag gillar Star Wars bättre överlag. För att det känns som saker som kan hända på ett sätt som är mer grundat än det i många av filmerna. Så att det finns de här karaktärerna som gör dåliga saker och som mördar folk i rebellstyrkan. Och att så här, stunder som
så här, möten mellan Imperials också. Så här, det känns också som sånt som är mer riktigt än det varit tidigare. Som det liksom, när de pratar om de här stunderna när de pratar om att bygga dödsstjärnan och så här, vem som är in command och liksom när man ser scener när de pratar. I äldre Star Wars-filmerna så är de mest liksom, oh, här är de ondskefulla soldaterna som trycker på sina lysande knappar. Och det är, liksom, det är inte så mycket mer än så. Här får man här fler sidor utav det. Den här filmen ska ju cred för att den bekräftar Imperiet hade rätt tesen. Ja, men precis. Och en sak som jag gillade ganska mycket, det var ju när man fick se inifrån dödsstjärnan och de har verkligen satsat på att det ska se ut som det gjorde på 70-talet liksom, ja. Med de här stora svarta plasthjälmarna och allting. Ja, det var jättekul faktiskt. Darth Vader har ju också sin så här fulaste kostym från ja, episode 4. Ja. Cosplay-kostymen. Ja. Allting som du säger, jag känner igen de ambitionerna här. Mm. Jag tycker att det är goda ambitioner. Men jag tycker inte heller att filmen levererar på något. Okej. Okay. Alltså, jag känner mig inte alls intresserad av någon av platserna de besökte. All right. Delvis för att ingen av dem kändes som riktiga platser. Och det är till skillnad. Och jag menar... Ja, så det ser ut som alltså prequel, det som Attack of the Clones. Jag tyckte att de platserna kändes mycket mer levande, mycket mer intressanta än de platserna i den här filmen. Mm. Men jag förstår den ambitionen, jag tror att... Alltså, innan vi går vidare, alltså, jag bara känner att det som får dem att kännas mer levande för mig är att i... Som, det som Rogue One gör annorlunda... är att det känns som det liksom finns en funktion med att de är på den här platsen. Liksom att de kommer till det här stället, det Gillian Erso är. Och det är liksom där de har sina laboratorium. Snarare att nu kommer vi till Lallet-planeten. Och nu kommer vi till Snöplaneten. Och här är Ökenplaneten. Det är den skillnaden som gör att de funkar bättre. Ja, men alltså... Men ja, men den planeten var lam. Det var bara... Det var Stormplaneten. Och där så fanns det, dog de utomhus i regnet så att de kunde bli påskjutna lite. Ja, men om vi tar de här exemplen som, alltså, jag gillade den här planeten där vi har Darth Vader som har sitt hem och liksom lite sin sådär, lite sin shrine liksom. Menar, det får du kännas mer levande än när det bara är det här i prequel-filmerna liksom. Och samma sak på den här ökenplaneten som har liksom de här tempelgrejerna. Du menar Tatooine 2? Ja. Alltså, jag kände mig faktiskt inte alls... Jag vet inte, kanske om man hade kunnat spendera mer tid där eller någonting, men jag kände inte... Det kändes inte som en riktig plats för mig. Mm. Delvis för att jag förstod inte varför folk bodde där uppe på ett berg på det sättet. Ja. Men... Det... Men om man jämför med episode 2, denna film som är bättre än Rogue One. Så när Obi-Wan besöker Kamino, vattenplaneten. Mm. Den tycker jag är jag tycker att det är en jättehäftig plats liksom. Mm. Och jag tycker att det är, ja, nej, vi behöver inte prata om det, men jag känner att det är en plats som den är exotisk men ändå påtaglig. Mm. Och jag, det som jag blir intresserad av den platsen och vill veta vad det är för typer som bor där. Mm. Alltså, absolut. Det är så här, det finns ju bra, intressanta liksom, tankar om... Och i prequels så finns det nog ändå mer än i... Liksom, de gör det nog ändå bättre än originalepisoderna. En av de få sakerna som funkar bättre där. Ja, det var perfekt. En annan aspekt som finns mer här är att jag känner att... När man rör sig mellan planeterna så känns det bara mer... Det kanske är en sån enkel sak som att de skrivit ut namnen mycket på dem. Så att det, liksom, det känns som de rör sig fram och tillbaka i en värld snarare än så här. Nu ska vi vara på den här planeten ett tag. Okej. Okay. Mm. Alltså jag känner att en av de största problemen var att de var på alldeles för många planeter faktiskt. Mm. Ja, men, alltså det är nog, det bidrar till att den funkar för mig.
För det är inte, nu har vi den här scenen och nu vill vi liksom ha den här sortens bakgrunden ett tag. Det är, liksom, det är såklart det man använder här också. Men att de faktiskt åker mellan flera planeter och på flera platser är väl en av de kanske, det kan vara en av de största aspekterna till att jag tycker det känns levande. Alltså det... Det känns rimligt att man rör sig så mycket. Jag blev till exempel tyckte det var tröttsamt att det som hela tiden så kommer de tillbaka till, är det Yavin 5? Eller är det Alderaan? Huvudbasplaneten. Det som Yavin 5 tror jag. Ja, Yavin 5 är det nog. Det är som de kommer tillbaka till hela tiden. Jag kände aldrig någonting inför någon av planeterna. Men det tyckte jag, alltså hela första tredjedelen eller något sånt där i alla fall, alltså det var ju ett väldigt hoppande. Och nu förstår jag att du gillar det, Robin, så, men för min del känns det som att filmen gick breakneck pace, liksom så här, att det gick väldigt fort och det är väldigt mycket tid lades åt att byta miljö. Och ganska lite tid lades åt att lära känna karaktärerna. Liksom, tid som hade behövts för att lära känna karaktärerna. Jag tycker till exempel att man antingen borde gjort så att filmen borde handlat om vodka Mads Mikkelsen. Eller så tar man bort honom nästan helt. Eller man tar i alla fall bort hela den prologen i början. Jag tycker att det som filmen borde ha börjat med Felicity Jones karaktär. Och... Vänta lite. Jag tycker att det hade varit så mycket bättre om vi hade liksom skippat hela den grejen på Island i början. Och haft istället att liksom vi börjar med Felicity Jones liv. Och att det som, vad sysslar hon med, vad är hon för sorts person, vad vill hon? Och sen så kommer vi in i äventyret med henne och sen så det som till slut så ändras hennes prioriteringar och så. Det är som så att man får någon sorts förankring, för det är ju genom karaktärerna som man får en förankring i världen. Det som när Luke Skywalker pratar om hur han vill åka till Tarsley Station för att hänga med sina vänner. Det pratar han om i första filmen. Det är ju sånt som ger världen djup mer än något annat. Den här liksom, bakom den stängda dörren. Och jag kände inga stängda dörrar här. Liksom. All right. För mig är det mer tvärtom. Alltså, jag känner inte det i gamla filmerna. Ja, men jag om jag liksom ska försöka identifiera det största problemet egentligen som jag tycker med den här filmen, så är det ju bristen på en bra skurk. Och Krennic försökte väl någonstans vara, men jag tyckte inte han kändes aldrig som ett så här, det här hotet som och nu jämför jag framförallt med Kylo Ren som jag tycker på och fortfarande tycker är en lysande skurk, den bästa skurken i Star Wars historia. Han är bästa karaktären i Star Wars. Ja, det är mycket möjligt. För det finns ju ingen som ens är liksom i närheten. Och jag tycker att det här problemet visar sig så mycket, för att när jag har läst på internet så är det väldigt många som, ja, jag gillade filmen, men det var först de sista 2 minuterna som det verkligen var bra när Darth Vader dyker upp. Liksom. Och jag menar, det är ganska fånigt, såklart. Nu kan man titta på en trailer likadant, men liksom, åh, wow, här kommer en bra skurk. Och så hamnar jag i 2 minuter så är det slut. Så det jag tänker är att, varför utnyttjar de inte Darth Vader mer? För alltså, min del kunde ha med mer. Ja, jag hade inte gillat det, tror jag. Jag tycker bättre om honom som den här mer mytologiska nästan varelsen. Jag tror att det hade funkat sämre om man hade fått mer screamtime på honom. Sen så tror jag att ett av problemen med den är att MacGuffinen, den är bara intressant för att fjärde Star Wars-filmen finns. Jo, men det gör den ju, så varför inte? Jag känner mig så helt ointresserad i handlingen.
från början. Alltså, varför tycker du att det är en McGuffin? Alltså det är ju en McGuffin. Det är ju inget tvivel. Alltså, det är ju inte dåligt att det är en McGuffin. Men du vet, jag tycker inte att det är en... Nej, problemet är väl inte kvaliteten på McGuffinen, men... Mm. Jag vet, jag känner att om man ska göra en Star Wars-film som inte fokuserar på det centrala mytiska drama som Star Wars är, det som Skywalker-familjens livsöden och The Force liksom, då hade jag föredrat om man helt bara helt kom bortom Imperiet och rebellerna. Ja, det som gör är mycket hellre haft en space. Det kan jag tänka mig att vi ser mer längre fram. Ja, men... nu hoppas jag inte längre på de här filmerna. Men det som, i så fall så vill jag ha en Space Trucker-film i Star Wars-universum. Mm. Jag skulle gärna se sånt också. Mm. Men det leder väl lite in till... För det känns som att det finns två läger där. Liksom att, om man ska se det här som en film som ska stå för sig själv, så är det en absurd film. Ja, ah, absolut. Jämfört med typ episod 7, där man skulle kunna gå in och se den. Ah. I princip i alla fall, utan att veta någonting om Star Wars. Men om du kommer in och ser den här, det är den sista scenen där de skickar iväg planerna för dödsstjärnan och så får Leia den och säger bara, oh, it's hope. Bara, ah. Okej. Okay. Oh, ja. Och så det slutar inte med att de förstör dödsstjärnan. Okej, vilket antiklimax liksom. Så den kan ju inte stå för sig själv. Och då vissa argumenterar då liksom, ja, men den är ju en del av av det stora hela liksom. Så här, men jag köper inte riktigt det. För ja, nej, jag är så svårt att... Man förutsätts liksom tycka om allt det här runt omkring. Och det, nej, jag har inte den diskussionen liksom att man måste se till kontexten för att nej, och det är samma, och det jag tyckte att den här har ju många liknande problem som Hobbit-filmerna har, tycker jag. Ja, det är, men, jag kan se liknelsen, ja. I alla fall. Ja, men den här är ju mer, jag och Samuel, vi pratade lite grann, den här har ju åtminstone en kompetens liksom. Det här är ju en riktig film, det är ju inte Hobbit-film. Nej, precis. Typ så, men det finns liknande problem med liksom för många karaktärer, en berättelse som är lite väl utdragen. Alltså, berättelsen sammanfattas ju i episod 4, liksom vi har tagit planerna till dödsstjärnan liksom. Och ja, det finns liknande problem och ingen tydlig skurk liksom, dessutom. Alltså, jag tror att med några, ska man säga, hade man tagit och klippt bort 2/3 av manuset och sen byggt ut på det som var kvar, så tror jag att man hade kunnat få en riktigt bra film med detta. Och om jag tror att om man hade haft bättre... Nej, jag vet inte om jag ska säga att det var dåliga skådespelare. Det är ju inte så mycket att göra med dem. Det är mest Jonton igen som jag tyckte var dålig. Okej. Sen en till grej. Jag tycker att det är tråkigt att den här filmen... att det är jag förstår att folk uppskattar den. Mm. Men jag tycker det är tråkigt hur dess mångfald har blivit highlighted. Just för att jag tycker att de här karaktärerna är dåliga. Och för att jag tycker att de är dåligt spelade. Ha. Särskilt i relation till Force Awakens. Som har en Star Wars mångfald med riktigt bra karaktärer. Mm. Alltså, om man ska jämföra dem med Force Awakens, så känner jag att Force Awakens har mycket starkare karaktärer. Force Awakens har de bättre scenerna. Men som helhet så tycker jag att Force Awakens är mer tråkig. Mm. För att så här, utöver att vi får några nya karaktärer till nästa filmer, så finns det liksom ingenting där så mycket. Det är liksom
Det är väldigt mycket bara att den byggt upp någonting att ha senare. Ja, men jag tror ändå försvara att handlingen i Force Awakens är menlös. Men jag tycker att det som gör Star Wars bra är världen. Och för att världen ska bli bra så måste man ha bra karaktärer att ta sig med igenom den med. Det är väl det vi kommer tillbaka till hela tiden. Ja. Ni gillar dem, men inte jag gillar dem. För det som jag tycker med Force Awakens är att den tar ju kanske en berättelse som är på många sätt en kopia av episode 4 och så, men den gör ju någonting med berättelsen liksom för att forma karaktärerna, för att få oss att bry sig liksom. Och det gör den bra. Och det är det jag tycker, det är den stora skillnaden för mig bara. Ja, det är väl mer att så här, jag känner att Force Awakens svagheter liksom väger tyngre hos mig, med den här filmens svagheter väger tyngre hos er. Mm. Och ingen av de här filmerna är så här, wow, min favoritfilmer. Men nej, jag blir frustrerad för att den här filmen brast där den inte borde ha brustit. Jag förstår att nördar som brukar spela tv-spel inte förstår att det är dålig karaktärisering i den här, men de har ju aldrig spelat, de har aldrig upplevt en karaktär bättre än John Spartan, det vill säga Master Chief, så jag förstår det. Jag kastar skugga mot er nördar. Jag tror att du gamar mer än mig, Samma. Jo, men det är inte det jag dissar, Oskar. Det är nördarna. Ja, okej. Okay. Robin och hans vänner. Ja, jag tog åt mig. Men okej. Okay. Ja. Oh. Mm. ATSTs. ATSTs. Ja, oh, gud, ja. Där har vi nördan om något, alltså. Red Letter Media har ju inte varit nådiga mot Rogue One. Ja, det glädjer mig. Jag gillar det är väldigt svårt faktiskt att se det avsnittet, alltså. Jag antar att det är så här lite acquired tastes, men åh, vad mycket cringe det var. Nej, jag tyckte att det var riktigt roligt. Jag tycker väldigt mycket om dem också. Så. Efter att ha kastat shade. Ja. Ja, nej, alltså det är inte dem jag kastar shade på. Ja, nej. All right. Alltså, nörda med självförakt är jag okej med. Så. Men ja, det är den mörka framtiden är här. jag vet inte om det säger så mycket om vad episode 8 kommer vara, dock. Jag hoppas verkligen inte det. Rian Johnson är mycket. Och grejen är att den här filmen, den har ju samma brister som Godzilla har. Godzilla har ju en rätt så menlös handling och svag karaktärisering. Jag gillade karaktärerna, men det var inte för att de var bra. Nej. Men fast det blir lite svårt att känna det också. Men det Godzilla hade var ju gravitas. Och för ungefär 2,5 scen så har Rogue One gravitas. Men det var alldeles för lite. Jag måste också bara säga att jag tycker det var ett misstag att göra Grand Moff Tarkin dator, för jag tyckte inte det så bra ut. Jag tycker att man hade kunnat ta en bild på Peter Cushing. Man kunde haft en så här cardboard, en så här papperdocka så här istället. Det var roligare det här hade varit om de hade helt utan det som någon form av effekt bara klippt in scener från episode 4. Det han säger repliken från episode 4. Det var roligt. Nej, men för mig gjorde det att nästan alla scener där han var med kändes bara konstiga. Jag tycker faktiskt att det funkade för mig. Ja, det funkar för mig också. Men jag har hört att det är folk som har problem med antingen honom eller Leia eller båda. Leia såg helt bedrövlig ut. Men för mig spelade inte Leia någon större roll, för att hon var med i 3 sekunder. Det var så jag kände också. Ja.
Men, ja. Det var mer så att man förstod poängen med det och då var det okej. Okay. Ja. Som slutsats så är det ganska synd att folk inte gör bra sci-fi-filmer i förra året. Mm. Wink. En annan kväll. Nej, vi får ta våra betyg. Ja, ja. Det här filmen får 0 av 5 Arrivals. Det får ett good av mig. Det får ett bad av mig. Och jag, det får ett decent av mig. För att jag var, trots vad jag har låtit som, så det är ändå vissa grejer som jag tyckte om ganska mycket. Men... Mm. Jag har ju väldigt roligt med den. Alltså. Även om jag köper det som ni pekar ut som brister. Bara att jag inte tycker lika illa. Men jag förstår fortfarande inte riktigt. Ja. Grej, jag försöker inte vara en hater här. Eller hur, det gör jag. Men hade jag sett den och hade jag inte hört något av folks reaktioner, så hade jag antagit att det hade varit en megaflopp. För jag tycker inte ens brister är så skrikande uppenbara liksom. Hmm. Jag förstår inte att vi lever i en värld där den här filmen är extremt populär och där Batman vs. Superman är hatat. Ja, nej, det är ju det är väldigt intressant. Ja, det köper helt. Oh ja, är vi färdiga för ikväll nu? Jag tror det. Ja. Det är vår bästa podcasten. Jag skulle... right. Så är det. Yes. Mm. Farväl. Ja. Farväl.